Det känns bara jättekul och väldigt spännande och som en enorm utmaning faktiskt. Alltså stå och leda en kör, det är ju ingenting som jag har gjort förut, men jag har sjungit i kör väldigt mycket, men så att det kommer bli grymt kul alltså. Jag är nyfiken på hur det har gått på din kör-audition. Ja, det gick bra. Det gick jättebra, men det var grymt svårt alltså. Det jobbiga var att säga nej till folk liksom, och så här gamla chefer man har haft och sådär, som kom och sökte och som var jättenervösa nu då. Och det blir en helt omvänd situation mot vad man är van vid. Så det måste du berätta mer om. Jag har jobbat dels på en stor hamburgerrestaurang och så på klädbutik. Och båda de cheferna var där och sökte, en kille och en tjej. De var ganska bra så, men inte riktigt tillräckligt. Men det var jobbigt, men de var nervösa också. Man har liksom aldrig haft den, att det är jag som typ bestämmer över dem liksom. Så att, det var konstigt, men det var ju kul att se en massa gamla bekanta också. Vad är det värsta som skulle kunna hända? Det värsta är väl att man åker ut i första programmet. Det vill man ju inte göra. Eller att man råkar gå in på, glömma att ta på sig kläder någon gång och kommer in i studion helt naken liksom, och folk bara, vad fan håller han på med? Eller någon sån grej. Men åka ut vill man ju inte göra.